The colour they're showing. Va? Där kan du ropa hela huset. Det här är ett privat område. Helt bilväg. Du gör inte så här en gång till. Vad gör jag för fel? Du skjuter på här. Det är för att folk kör för fort här. Ja, men du måste ju förstå att vi måste komma fram med tunga fordon. Ja, visst, men då får du flytta tillbaka. Det måste vara så pass god plats som brandbil kommer förbi. Ja, men du flyttar tillbaka. Om du flyttar tillbaka så får jag inte här. Du gör ju inte det. Du skiter fullständigt i det. Nej, men det är ju så här. Att jag flyttar ut. Va? Nej, du... Kan du inte argumentera mot det här? Jag flyttar ju. Ta bort den kameran. Jag tog ju med min kamera. Ta bort den här. Nej, vad ska jag göra det för? Du står ju och filmar. Du stod ju och filmar mig. Jag har missat när jag slutade för länge sedan. Det är så jävla löjligt. Så det är helt otroligt. Ha, ha, ha. Är du nöjd? Så jävla pajsig. Helt otroligt. Jag älskar såna här människor som dig. De ska vara utdragna så en lastbil kommer förbi. Det är väl ingen funktion, din idiot. Fattar du inte vad det är till för? Det är folk som gör som fan här förbi. Men då kan du inte... Ja, men det spelar väl ingen roll. Det får inte blockera vägen så att inte en lastbil kommer förbi. Nej, men det är löjligt. Folk har jobbat och satt upp dem här. Ja. Folk kör som fan förbi här. Ja. Det fattar inte du. Jo, det förstår jag. Men det... Stämma bilen och sätta tillbaka den här sen. Det känns inte som jag har den ju nu när du håller på så här. Nej, det har väl inte gjort i alla fall. Du har ju inte... Nej, för det... Du har inte brytt om det i alla fall. Det är bara hålet kvar nu då. Mm. Ja, visst. Du kan ju titta på en natt om det är svårt att sova. Ja, men YouTube är bra på sån här. Kalla inte mig kärring en gång till. Jag har inte kallat dig kärring. Jag ska anmäla dig, den jävla hubbjävel. Jag har... Ja, vad kul du har nu då. Jag vet inte vad det är du håller på med. Ja, men den skyll inte på mig. Och, och dessutom så är det ju på det här viset att ni får ju lägga på salt eller ni får lägga på lut på vägen. Det är ju inte mitt bekymmer, eller hur? Men du tar ingen hänsyn för du är en jävla stor idiot. Oj då. Ja, det är du. Jag står för det också. Ja, men orkar inte ta tillbaka. Vadå åka runt? Åka runt var då? Norrvägen är runt. Ja, men... Det är till för att folk kör för fort här, fattar du det? Ja. Det är därför folk kan engagera sig och sätta hit dem här. Jag förstår. Tror du att jag går för... Tror du att jag får plats när jag åker runt? Ja, men varför kan du inte sätta tillbaka dem här när du är klar då? Så det blåser. Ja, men... Ja, men folk är onödiga, men när folk inte tar hänsyn, då blir jag så förbannad, förstår du? Ja, jag hör det. Ja, jag hör det. Jag tycker det är jättekul, men ni är idiot. Sluta med den där filmanen. Hör du, sluta. Du tar inte i mina grejer. Nej, det är otroligt. Men du kan damma in på oss och ingen hänsyn alls. Vad då damma in? Jag kör ju bara på vägen. Ja, men det ser väl själv att det inte är asfalt här. Ja, men då får ni ju fixa. Ja, vi får fixa det. Vi bor i Norrköpings kommun. Ja, men du klarar väl inte av att backa? Du klarar väl inte av att backa? Vadå, varför jag inte kör? Som du kommer. Ja, men jag kör... Ja. Kan vi köra upp där och backa till dit bort då, i så fall? Det är så jävla svårt att fatta. Du kan backa bilen dit där du brukar stå då. Det är helt otroligt. Ja, men jag förstår inte vad ni pratar. Busskort och allting, så jag vet hur en chaufför kan agera. Ja, oj. Ja, oj. Oj. Vilken hemsk människa jag är. Ja. Oj. Titta på kvinnan där. Är hon riktigt som hon ska, eller?